dags att ta sig trosorna. Ja. Har inga trosor. Ja, då är det dags att sätta sig. Ja. Får du inte vinkla här? Nej. I don't want to show. She don't want to show. And I don't want to show. Så det bästa är om du ställer dig där. Ish. Här bara. Det är nästan... Jag ska tuffa dig. Får du se blåmärket? Look at this. Jag kommer börja med att lägga dig ner. Jag har dragit upp i alla fall. Lite tillbaka, känn lugnet. Känns att du ligger och fan. Inte där, nej om så. Så, ska jag ta upp det här benet? Vadå, som typ gynekolog? Ja, ge mig den. Okej. Där. Sära lite. Ja, det. Det var så. Jag tvättar markeran. Ja. Och jag drar upp där. Men behöver du inte. Nej, okej. Okay. Det räcker att den är där. Jag bara fick att du ska komma ihåg lite. Ja. Vad mysigt. Vad trevligt att titta på mysigt. Att jag slipper tvätta själv. Snälla. Sen drygt. Det kan misstolkas. Ja. Jag kan ju då säga att fröken är väldigt ren här nere. Det är inte så att jag behövde hyvla lite just det. Binde och dande. Ja. Nu känner man sig nervös. Precis så. Det är okej. Jag har satt två prickar, jag har kommit ta en av dem. Vill du se mina markeringar innan? Så ska vi se om fräget dig. Oh yes. Jag får leta. Får inte med några dubbelhakor va? Nej. Det är väl jobbigt stans. Oj, skit. Okej, jag ska få titta i spegeln här. Ja. Det är två prickar, om du tar emot sig, men jag ser dem ju. Ja, ja. Jag kommer märka sen att knuten fyller en dyckan av dem. Okej. Okay. Så berätta, är du nervös? Ja, hjärtat i halsgropen kan jag ju säga. Är det så? Ja. Men det går över snabbt. Det är ju inte värre än i nippeln så... Nej. Det du ska göra är andas in genom näsan, ut genom munnen. Tänk på något vackert. Ja, jo. Själv så får jag se något vackert. Nej. Jag bara nej. Sök för mig, inte för mig dubbel. Nej, snälla. Det här är underligt att lite som man ser. Ja. Vad ska man säga? Den bästa vinkeln jag någonsin haft är när jag själv födde barn. Då var det så här. Mm. Då ser man ändå lite. Det var så jävla. Ja. I am ready. Okej, det är bra att du är redo i alla fall. Ja, jag måste i alla fall vara lite. Så jag ska börja med pilla. Mm, okej. Okay. Och sen hur långt under och kommer kapparna. Mm. Så det kan brukar vara lite så här. Mm. Åh nej, detta kommer jag jätteont. Jag vill typ inte rätta just nu. Nej. Jag vill inte rätta. Varför gjorde jag detta? Jag har inte gjort det. Nej. Jag vet, det känns lite för jag är precis... Är det bara tången eller? Nej, jag vill inte veta förresten. Nej, okay. Jag behåller mig. Känns som att jag ska föra barn på samma smatta, men nej. Okej. Okay. Mm. Ja, det är det. Men bara kör ditt race. Här är det jag som tar inte tag i mig. Nej. Andas. Mm. Ut i munnen. Andas. Jättebra. Skitbra. Du skrek inte. Nej, jag höll för. Det är gud. Nu ska du bara byta så mycket och hålla på och pilla ännu mer. Ja, nu är det inte lika mysigt som det var med fett, eller hur? Ah, nej, det är inte lika mysigt kan jag säga. Men det bästa är att smärtan är ju över. Alltså, jag känner mig lite svettig. Alltså det gör det ondare i nippeln faktiskt. Ja det gör den. Men det gör inte ont efteråt. Nej. Det här släpper så fort jag har släppt den sen. Okej, det är bra. Jag tror du skulle säga att nippeln släpper men inte där nere. Nej, den här släpper aldrig snart. Okej. Jag
kakorna som jag skruvar på nu. Mm-hmm. Eftersom jag har lite glitslem så tar det lite. Helt okej. Okay. Nu kan du blöda lite idag. Ja. Inget farligt. Rätt med mat är ditt hål. Din konani. Mm-hmm. Det är jättefint. Gud vad bra. Jag förväntar mig en värre smärta, ja. Faktiskt. Tungen gjorde ondast. Men det var inget tång. Hade du ingen tång? Have a look. Oh my god. You like it? Yes. Väldigt fin. Väldigt fin. Väldigt fin. Ska du gå utan trosa sen? Mm. Ska vi se, det är den här som går in i underkappan. Jaha, jag trodde den gick in, jag bara nej. Nej, den gick in.